år på YouTube. Och det är crazy. Så här är mitt. Nej, jag vet inte. Om det där lät så jävla bra alltså. Nej men allt talat nu boys. Ja, känns som man styr som folk. Och ja, jag vill bara tacka er så sjukt mycket. Alltså jag kan inte, ni behöver inte liksom tacka mig om man säger så. Jag måste tacka er. Det måste jag framförallt göra. Ni kanske tycker, varför ska du tacka oss för att ha hållit på med YouTube ett år? Jo, för att jag tycker det här är sjukt kul att hålla på med YouTube. 7 november 2013 gjorde jag den här kanalen Falken TV. Och jag har hållit på med den här kanalen i ett år. Alltså det är väldigt många timmar man har lagt ner på sitt program Sony Vegas och gått in där och renderat och hållit på. Man snackar väldigt många timmar. Och varför jag har hållit på med YouTube i ett år är tack vare er. Och jag vill bara fortsätta. Alltså jag vet inte tills jag dör ut. Vi får se när jag dör ut. Det kanske är om 1 år, 2 år, 3 år, 4, 5. Alltså just nu tycker jag det är sjukt kul. Ny advanced har kommit och så. Men jag kan inte göra något mer än att tacka er. Jag kan inte dö. Nej men ärligt talat. Alltså jag är så jävla stolt att jag har hållit på med YouTube ett år. Man blir jävligt stolt. Och i dagens summa är vi uppe i 1230. Och det är verkligen helt sjukt. De bara förökas varje dag. Och det är verkligen skitkul att ni boys delar till era vänner. Liksom kollar in den här snubben typ. Så får jag mer prenumeranter så blir jag ännu mer taggad i videos. Mer likes, mer support med mina videos. Alltså det är sjukt kul att hålla på med YouTube. När man håller på med YouTube så är det bara när man får feedback. Då blir man mer motiverad. Men jag kom hem idag från skolan. På en fredag då, och jag funderar på en livestream kanske idag på fredag eller på lördagen, vi får se. Men ett år boys, det är inte lite, det är 365 dagar. Nej, jag kan inte det där, så det där är inte min grej. Nej men allt talat, jag tackar er 1000 gånger om. Så får ni ha det bra boys, ett år på YouTube. Vi får se. Alltså jag kommer bara fortsätta med det, jag tycker det är så sjukt kul. Vi får se liksom. Som sagt, jag lär nog hålla på i kanske 5-4 år till. Ja, kanske 3-4. Ja, jag vet inte. Men så länge jag tycker det är kul och så länge jag får bra feedback på mina videos så tänker jag fortsätta göra det. Och det var allt för mig. Så ni får ha det bra. Så hörs vi. Hej då.